Japp, så tjena allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på YouTube. Där vi idag ska snacka lite om vad vi har gjort. Jag har fixat ett nytt lag här då till oss. Vi behöver en mittback i det, sen är typ laget i princip fixat. Jag tror jag skulle behöva Godfrey, tror jag att jag skulle vilja ha. Godfrey. Ja, jag ska se här. Ja, vi behöver nog en Godfrey till laget. Ja, så blir det i alla fall laget. Det blir inte jättebra, men det blir i alla fall bättre. Så för nu ser det laget ut så här. Vi måste skaffa Godfrey. Mycket går den så på marknaden? Det vet jag faktiskt inte. Mycket går den på en Godfrey för? Alltså, rollbrickekortet. Åh, det är ganska dyrt. Det är ganska dyrt. Men vi ska därför försöka. Alltså, som ni vet, igår så öppnade jag det här Icon-packet. Och vad jag fick från det var Michel Laudrup. Han är inte jätteanvändbar, men ja. Vi får då stå vårt kast och använda Holdob i Weekend League. Så jag tänker att vi då. Och då har jag därför lämnat in alla guldcells, inte jag. Nu ska jag visa nu att jag legit inte har någonting kvar. Som på förra FIFA hade jag nästan ingenting. Alltså jag har nu lämnat in alla gold rush jag har. Alltså jag ska visa hur tom min klubb är. Japp, alltså. Det dröjer inte många sidor tills jag kommer till silvergrammarna. Ja, jag har kvar den här Bäckerslummen. För han ser faktiskt ganska nice ut. Alltså. Becker, han går inte för så mycket, men alltså, när jag packade honom var han värd lite grann i alla fall. Alltså, jag skulle säga Becker kan jag faktiskt spara. Alltså, så, vi kommer nu rippa alla dessa och hoppas på det bästa. Alltså, 6 stycken, det kan ju ge oss en Godfrey, vad vet jag. Vi öppnar det första i alla fall. Oh. Nej. Vem är ens den första? Oh, Tammy Abraham. Det är inte dåligt. Vänta, hur mycket går den för? 1K, men. Alltså. Ja, du. Han är i alla fall bättre än Laudrup. Faktiskt. Hans kort ser nästan mer usable ut än Laudrup. Jag kommer bara, okej då. För det här så tänker jag att vi ska testa. Vi låter Kreppe öppna ett pack. Ni kanske inte ser det här, men jag låter Kreppa öppna ett. Och så. Oh, lamporna. Walkout. Schmeichel. Michael. Okej, nu har vi 4 kvar. Vilket kör man på? Jag kommer testa ett elbow pack. Kan vi få rulebreaker? Nej. Ingen rulebreaker. Och jag trodde det skulle bli. Åh, det är Roberto Carlos. No way. Vilken är han ens värld? Han är typ meme-spelare. Så. Jag ska fan se här. Har vi ens ett preview-pack? Ja. Vi kan testa upp det här preview-packet. Åh. Vänta, är det här? Radicky. Det är inte värt att köpa. Jag vill i alla fall ha, få se. Snälla, det här packet. Av rulebreaker. Nej, inte ens en walkout. Eller inte ens en border. Gerrit från West Ham dock. Det gillar jag. Vi gillar West Ham grabbar. Nu då, nu har vi bara, okej, snälla, ge mig något bra. Det är Kong Dongbia. Han är 82 i år, det visste jag visst inte. Oj. Okej då. Snälla, ge mig något. Snälla, från sista packet. Vänta. Jo! Toni Kroos. Sista packet. Jag vet inte. Jag känner inte för att det liksom.
Vi får i alla fall en walkout, men ja. Ej, vänta. Han har ett ganska... Han är fodder. Så om det kommer typ en bra mittback till SBC, då kan jag ju lämna in Kroos. För en mittback är ju det vi behöver. Alltså en bra mittback. Finns ju David Alaba, men han är för dyr. Han har vi inte råd med. Kim Min-jae, han är inte bra alls. Alltså, om man än skulle vilja ha Kim Min-jae, då kan man ju bara köpa en skuldkort för... Kolla, vanliga Kim Min-jae. Se, det är i princip lika bra som hans Player of the Month. Och det där kortet är 650. Och det där är... Och hans Player of the Month är 50k, är det alltså. Får se, jag tänker att vi måste kvala oss till weekendligan. Alltså... Men ska ni köra som mittback medan vi väntar? Jag känner faktiskt för att testa Nick Pope. Från Newcastle. Undrar vad man ska ta Araujo. Araujo är ganska... Ska jag testa honom? Han ger inte kemi till någon, men... Och... Han behöver nog nästan typ en R-devis i mitt back. Jag ska se här, vad har Jens? En Jesse Lingard där på riktigt är högst... Alltså det är den bästa tradable-spelaren jag... Jag har den här Almqvist-snubben med på Sandqvist. Ingen aning om vem det är, men han är svensk så vi har honom i klubben. Sen får se... Jag har Daniel Stensson här nere. Han hade man ju kunnat använda i Weekend League. Jag skaffade den här först där gjorde jag. Alltså denna, i Weekend. Jag tror nästan inte att vi har något annat... Oj nej, jag visste inte använda den där snubben. Det här är ett väldigt dåligt lag. Men vi ska testa. Vi ska... Jag tror att det här laget kanske skulle kunna prestera. För vi är ju inte kvalificerade i Foot Champions än. Alltså. Det här laget kan ju... Ja. Jag satte en Hunter på Laudrup. Vi ska se om man verkligen är OP. Mikael Laudrup. Jag vet att det kanske finns några av er som tänker, åh nej, jag kan inte ens göra, jag kan, alltså, att jag är nu besviken över att jag fick en Laudrup, det finns säkert några av er där ute som inte ens har 10 000 coins, och här står jag då. Alltså jag har inte ens heller 10 000 coins, men alltså jag är bra med, och ni har typ kanske inte alls så bra då, men, och här står jag då med ett lag värt nästan 500, en halv miljon typ. Och då bara complainar jag över det. Ni hade säkert tagit en ikon. Jag skulle nog kanske mer ha reagerat så här. Oh my god, jag fick Michel Laudrup. Jag behöver inte ens. Alltså glöm Pelé, glöm R9, glöm Schollit. Jag har Michel Laudrup, så skulle jag reagerat. Ja, han fick Gattuso från sitt fall. Verkar det som. För nu har ju i princip alla någon base icon. Efter det där base icon packet. Men det här är nog inte sist. Alltså, jag kommer nog inte öppna ett nytt icon pack förrän januari. Ja, yes. Och det är faktiskt Laudrup. Laudrup! Nej! Åh, det där hade ju varit så fint. Och Michel Laudrup hade gjort målet. Han har ju faktiskt en Hunter på sig, så... Det gör att han i alla fall är lite bättre än game. Men jag behöver Goodfrey och...
Men om det kommer någon ny SBC då kan jag ju faktiskt ta och använda krås i den. Som om det... På fredag kommer det nog en ny promo och... Åh nej! Nej! Det där var så dåligt försvarat alltså. Dock så var jag är inte kvar Smurrodov heller, för han lämnade jag in för det här, alltså Icon Packet. När det kommer player picks då kommer det vara så mycket enklare. Alltså packs, det är bara... Jag vill gärna se player picksen komma tillbaka till FIFA. Då kan man typ göra 30 sådana. Alltså jag vet inte ens, kommer de ens ha player picks nu? För att nu under Road to the Knockout så hade de 80 plus uppgraderingar och nu har, och får se. De har inte player picks nu. Ja. Okej. Okay. Bra. Det som suger nu med Di Maria-kortet är att den aldrig kommer kunna uppgraderas igen. Det är för att han är skadad. Okej. Oh, yes! Oh, han har sån, du skojar med mig. Han har Jungmin Son som, eller ja. Det ser ut som att han hade Jungmin Son. Jag vet inte vad jag... Okej, vidare. Det är João Mario. Slår den till Gakpo. Aj. Det där är ju så, okej. Mikael Laudrup. Konstigt att Laudrup har nummer 2. Och någonting som säger mig är att det här laget inte är bra. Jag funderar nästan på att typ göra det här till, alltså det här är ju typ ett RTG-konto, är det ju. Alltså på förra året, alltså på förra FIFA, då gjorde jag ju en Puskas 11. Och jag funderar ju nästan på att göra en serie på någon ny nu. Men ja, Michel Laudrup, han är ingen man kan göra en serie på. Japp, det här går inte.
Jag ska visa varför Laudrup är värdelös. Alltså, kolla. Oh, han är... Vänta. 100k. Jag tror han var 80k, för enligt Footbin var han ju... You're confused. Så han är 100k alltså, men... Och Footbin stod ju att han var 80k. För det här är ju hans base då. Alltså... Det här är sämsta versionen av Michel Laudrup. Hans midi och så... Om man ens hade fått han... Om jag skulle ha packat hans typ Prime kanske. Eller Prime... Alltså Prime-versionen hade jag faktiskt varit ganska nöjd med. Men... Base, alltså... Åh nej, han är Mjällby-fan. Nej, Mjällby slog Sirius. Ja, den här snubben verkar vara... Han verkar inte ha gjort sitt icon pack. Så. Okej då. Åh, okej, fuck. Laudrup är så dålig. Laudrup. Åh. Joao Mario. Alltså... Åh, Joao Mario! Nej, nu kan jag faktiskt använda Joao Mario. Jag funderar nästan på att kanske skaffa han Favre också, alltså den här Rolbeck. Eller, ja, eller Tejes kanske man ska... Alex Tejes kanske man ska skaffa. Han är typ lika mycket värd som självaste iconpicket. Men nu har jag ju typ inget fodder... Får du kvar efter det där, så... Man hade ju kunnat göra Alex Tejes istället för det där. Hellre att jag använder... Okej, Laudrup! Såja! Haha! Att det är Laudrup jag gör mål med. Det är faktiskt... Alltså den här snubben, han... Han ska skämmas. Han ska på riktigt skämma för att han släppte in det här, alltså att han släppte in. Han har bara, alltså Laudrup, kolla, 74 skottkraft. Ja. Nej. Åh, bra. Bra. Han måste skämmas ju. Alltså han måste skämmas. Alltså jag Sörlott. Åh, man hade ju velat ha Sörlott hellre än... Alltså jag lämnade in typ de två stjärnstrikes jag hade. Jag lämnade in han Suarez i... Jag kom packet. Jag lämnade in så mycket, ska du veta. Jag lämnade in Benasser också, för jag hade inget annat att lämna in. Alltså. Så alltså jag och sen så var det inte bara det. Jag lämnade in Smurrodov, jag lämnade in Modric, sen så lämnade jag in Lautaro och ja. Alltså det ni såg att jag packade i förra videon, alltså från bronskåden, alltså ni såg säkert att jag packade en Luka Modric och alltså det jag packade, alltså mina bästa packers har gått in i det där och alltså ja. Mm.
Jag kan bara inte beskriva med ord hur... Alltså, det, alltså med att vi ligger under, jag skiljer det här på Laudrup 100%. Ja. Okej, okay, okej. Okay. Alltså... Det är ju dock extremt pinsamt att... att släppa in mål på, alltså att släppa att Michel Laudrup gör mål på en. Åh, nej. Om man gör ett till mål, då lämnar jag. Jag lovar. Okej. Okay. Juan Mario. Slår den. Upp igen. Oh, fuck. Mino, okej, okay, kom igen. Bra. Nej, han kommer göra det. Tur. Men vad jag vet är nu så kan ju Road to the Final bli, eller Road to the Knockout uppgraderas mycket. För jag tror att sen, när alltså Road to the Knockout som uppgraderade, tror jag blir till Road to the Finals. Inte 100, men jag tror det kan bli så. Oh yes, Savio. Det var nog bra att jag gjorde Savio. Nu har jag typ... Nej! Aj, jag ger upp. Åh, Laudrup är så dålig. Där skiljer jag bara på Laudrup. Japp. Alltså förlåt Laudrup, men du är för dålig. Har jag ens någon annan bättre jag kan lira med? Man kan inte lira med Michel Laudrup. Det går bara inte. Det, så det går inte att lira med honom. Vet du, Luis Garcia, jag behöver inte ha honom som tränare för att jag typ ingen är ligaspelare. Jag kanske ska använda, få se, den här stunden Marco Silva. Nu blir laget lite bättre. Nu kan Celo på full cam. Ser. Kan Kullo gå in? Nej, det kan han visst inte. Kullo kan inte gå in. Har jag någon får jag kan använda? Jag får testa den här Kylian Mbappé. Alltså jag ska spela lite matcher. Så får jag se hur det blir. Jag återkommer strax. Så, den enda matchen där jag inte använder Laudrup och vi vinner med 5-0. Det betyder bara, får se, hur mycket poäng får man ens nu om man vinner? Division 8? 40, oj. Inte så bra. Oj. Jag får grinda efter Champions-kvalet. Så jag ska se här hur många matcher jag ens kan. Vi ska försöka bara att climb by divisioner för att se hur... Hur långt vi kan komma. Vi måste nog skaffa oss en bättre
Keeper. Annars kan jag ju skaffa, få se. Ruben Dias kan jag nog skaffa. Sen kan man nog försöka grunda tillbaka till Ederson, men och jag får köra så här. Jag ska först använda Thierry Henry och sen ska jag använda Mbappé lån och jag ska se hur bra det var. Nej. Snart måste ju den här grabben quitta. Jag leder med 5-1 mot den här Mjölby-supporten. Jag tar hämnd på Mjölby för att de slog mitt lag Sirius. Så faktiskt spelar match på torsdag mot Hammarby på Tele2, men dit ska jag inte. För att jag ska åka till London och då kommer jag faktiskt filma lite och så. Och sen jag ska se Jungmin Son till exempel. Det ska jag faktiskt filma. Då ska jag typ öppna. Tror jag att jag ska öppna lite pax när jag är i London. Alltså jag håller ju själv på West Ham, men min pappa håller på Tottenham och vi fick inte tag på en West Ham match att kolla på. Så det är Tottenham mot Newcastle vi ska se helt enkelt. Oj, det är straff! Det här var ganska dumt gjort av honom. Och han har Hummels där. Man märker på den här strummen att han är Div 10. Det märker man på honom. Aj, fuck. Det där är så roligt. Det där, jag typ skjuter totalt 20 straffar nu minst. Och jag bara suttit, jag har inte ens suttit 5 straffar. Alltså jag suger på straffar i år. Alltså de är så confusing ju. Man vet inte... Hur skjuter man en straff? Det är ju en stor fråga. Okej. Bra! Så ja. Jag tror inte ens att han vill ge upp. Det är Savio. Jag använder mina lånespelare så jag i alla fall kan grinda i divisioner. För jag kan verkligen inte kunna göra det med en Laudrup. Så Laudrup är för dålig. Är för dålig. Han har Mbappé. Nej. Det kan ju dock vara lån i Mbappé, men... Okej, så... Jag tror det fan att det är lån Mbappé, för han är ju riktig Div 10, för alltså han hade Hummels och det är bara Div 10 snubbar som använder Hummels. Alltså så ja, 7-1. Det kanske finns några tittare till mig som är Division 10, men jag vill bara säga inget hat mot det, men alltså ni kan inte använda typ spelare som Mats Hummels eller något sånt. Och ni sitter nog kanske där och är avundsjuka på att jag fick en Laudrup. Men jag säger bara, han är skit. Det ska ni inte vara. Så använd hellre en typ Becker kan jag använda istället. Okej, den här jag ska fortsätta spela matcher. Ja, där kom den första förlusten. Lite tungt, men ja... Men vi har i alla fall samlat ihop oss 607 kvalpoäng. Vi behöver komma halvvägs då. Och så har vi våra rewards avklarade också. Detta är säsongsbildstolpar, vet du va? Är det en ny säsong? Jag kom upp till första milstolpen. Jag tänkte, så nu har vi massor. Vi har ett pack. Eller nej, vi har inget pack upp där. Vi kan dock få ett pack öppna. Jag tar sprinter faktiskt. Sen så är det lite annat med. Jag ska säga, har vi alltså något pack? Nej, vi fick det där, fick vi. Vänta, jag tror typ att vi låste upp någon. Eller snarare så vi inte låste upp någon arena grej. Så ett paket, 2 sällsynta guldspelare. Det är inte det bästa packet. Vi behöver vinna 100 matcher.
Okej. Okay. När vi öppnar det här paketet i alla fall. Så, inshallah, ge mig bara en rulebreaker. Nej. Det är ingenting. Är det Agerd igen? Du skojar med mig! Hur många gånger ska vi se mannen? Vet du, vad kan vi göra? Vad kan vi göra för speciellt? Typ, ska man testa 3CG-lån? Jag ska se, börja från grunden. Guldspelare i startelvan, minst 4. Och jag har ju faktiskt lagerat, så jag kan ju använda honom. Frankrike spelare. Sen så har jag lite annat med. Har jag någon fransman i laget? Okej. Nöpp. Jag kan faktiskt lägga... Eller nej, inte Lux. Så, japp. Men om vi lägger in Agerd i denna då faktiskt. Oj, jag vet inte ens, har jag ens någon fransman i laget? Han Lilovic. Vermey. Poulsen. Så nu behöver vi nog bara få se en guld. Har finns det ens någon fransman då vi kan värva? Ja, fast vi behöver... Ja, den där är snubben i silver. Vi köper honom. Poulsen. Antar vi. Sen köper vi bara lite. Nej. Alltså, jag vill bara ha något att göra med den här dupliciten. Det är därför jag gör... Tressegear, alltså. Ja, labba. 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 Åh nej, jag är inte tydlig. Jag måste. Du kan se här. Vi söker snabbsäljspris först. Delane, jag kan discarda honom. Och sen köper jag en guldvanlig. Köper Johnsons numben. Så nu bör vi ha lagratingen. Så vi har nu 3CG-lån. Vi behövde bara göra oss av med våran duplicate. Så 3CG-lån helt enkelt. Jag ska se vad vi ens kan göra. Okej. Okay. Jag mål på ett prestationsskott i 3 separata. Det där kan jag fixa, det där. Det där ska jag gå in och fixa nu, ja. Jag orkar inte köra mer, så jag måste... Vi måste faktiskt ta och avsluta denna video. Och, ja... En sak jag kan säga är att jag... Ja... Ja, jag testade att använda 3CG lite grann, men vi får nog... I nästa episode, jag får nog faktiskt ta och köra lite off-camera, grinda efter lite. Alltså, jag kommer nog försöka ta mig in till Weekend League med Laudrup. Det kommer bli svårt. Okej, jag ska säga vilken formation bara vi kör. Använd honom med. Japp, det var den här formationen. Jag tror faktiskt att vi kan använda Tichuameni istället. Eller? Om vi då tar bort Araujo. Eller? Araujo där. Och, vänta. Jag ska se om vi kan lösa det här. En Bemba funkar inte, tror jag. Vi behöver typ använda någon billig beast. Vad har jag ens? Jag har ingenting i mitt lag. Förutom den här...
Jag är Tony Kroos. Ja, där är han. Ja, men vart han var, alltså han är... Oh, fem star fel fot. Han kan man faktiskt... han är faktiskt ganska usable om man ska. Om jag ska vara ärlig så kan jag använda honom lite grann för att han har 5-star skills, men en sak, vänta, vi behöver använda en Mbemba. Vi ska se här. Eller när vi kommer inte använda Toni Kroos för att han är för dålig. Vi ska inte använda honom. Jag tänkte, men ja, tack för att ni kollade på den här videon. Så jag säger hej då och ha det gött. Så får ni önska mig lycka till.